Hej bloggen, jag sitter här i fåtöljen och myser nu lite efter en tråkig dag. Då jag har inte alls mått särskilt bra, man har ju sådana här deppdagar ibland. Men det bästa med dem är att det alltid går åt rätt håll efteråt, att man kommer tillbaka till sig själv. Jag tänkte i alla fall komma med ett litet boktips. Jag vet inte om ni har hunnit läsa den, den kanske den har funnits på marknaden ett tag. Den heter Lyckan, kärleken och meningen med livet. Handlar om en, ja det är författaren själv som är i Italien, hon är i Indien och hon är i Indonesien. Där hon under ett år reser runt alla de här olika ställena och upptäcker en massa saker om sig själv. Boken är väldigt intressant och den är tankeväckande. Och man börjar reflektera av lite olika saker. Så läs den i sommar om du inte har gjort det än. Tjing tjing!